Idag funderar jag på varför jag gör detta projektet. Och det enda jag kommer fram till är för att utveckla mig själv och lära mig någonting nytt. Jag vill lära mig att vlogga och bli duktig. Då måste jag ju leta upp de som är bäst på det. Och tappa in på dem och verkligen, vad är det de gör? Hur gör de? För nätet är ju fullt av människor som är jätteduktiga på det de gör. Och du hittar säkert någon som gör det du vill göra. Och varför inte lära sig av dem? Och nu ska vi gå in igenom min dotters skola. Detta hade hon inte gillat. Nu är jag här på mitt favoritfik. Har du funderat på det? Favoritfiket nästan blir som hemma. Men snart så är det att hämta cykeln. Nu är vi igång och cyklar. Skönt att ha cykeln hemma. Nu är vi i en fantastisk park vid kommunhuset. Tänkte jag skulle ta lite vila här. Tänkte jag på. Jo, jag funderar på det här. Det finns massvis med utrustning för att blogga och göra YouTube-filmer och liknande. Behöver man det där? Kanske en bättre ljudupptagning, kanske en annan lins till telefonen om man nu vill använda den. Ljudupptagningen, mikrofonen där, kan jag ju faktiskt använda på min systemkamera också. Men så här i början, jag vet inte, fasen. Därför blev det så mycket lättare att börja och köra igång. Jag tänkte jag skulle ha en liten extra mikrofon till min mobil. Så får vi se hur bra ljudet blir. Ja, nu var man hemma igen. Och det blev ju som sagt ingen lins. Och ingen kamera. Behövs det? Kan det vara så att man kommer till en viss nivå och sen så vill man utveckla? Och då tycker jag väl egentligen att så borde vi tänka med allt. Ta det bästa du har. Ska du filma och du är ute och springer, ta din telefon. Om du inte vill släpa med din stora systemkamera. Och tanken är väl att försöka göra så bra vlogg som möjligt på telefonen och klippa och redigera i telefonen. Vill du lära dig någonting, vill du göra någonting, så bara gör det. Skit i vad andra tycker, vad andra tänker, eller rättare sagt vad du tror att andra tycker och tänker. Och bara kör. Använd det bästa som du har tillgång till. Så bara kör. Och för helskotta. Glöm inte att prenumerera och gilla. Och sen tryck på den där lilla klockan så att du får reda på när nästa
film kommer.